Quizfunktionen på Canvas kan mycket väl användas för hemtentor, även för hemtentor med essäfrågor och för hemtentor där studenten ska bifoga en fil. Fördelen med att använda quizfunktionen istället för att använda en vanlig inlämningsuppgift från hemtenta är att med quizfunktionen kan du göra en konstruktion där till exempel tentan är tillgänglig under 3 dagar, men från och med det att studenten har öppnat tentan så har hon bara en viss begränsad tid på sig. Jag ska visa hur du gör. Jag börjar med att klicka på plustecknet i den modul där jag vill ha hemtentan. Och sen väljer jag då att jag vill göra en quiz, och det är en ny quiz och den ska heta hemtenta. Och så klickar jag på lägg till objekt. Nu behöver jag göra inställningar och givetvis skriva frågorna, så jag klickar på den rubrik jag just har skapat. Och så kommer jag åt knappen redigera. Här kan jag skriva instruktioner till mina studenter. Jag tar och hoppar över det just nu. Och så går jag lite längre ner på sidan. I det här fallet är det ju en betygsatt quiz det handlar om. Det finns ingen anledning att blanda några svar som att det ska vara isärfrågor. Och jag vill däremot ha en tidsgräns. Och jag tänker att från och med att man har öppnat tentan så har man 120 minuter på sig att besvara den. Man har bara ett försök, så jag tillåter inte flera försök. Det finns ingen anledning att låta studenterna se de korrekta svaren, för de kommer man ändå inte att kunna se. Om jag tycker det är lämpligt kan jag välja att man bara får se en fråga i taget. Och det går också att låsa frågor efter att man har gått förbi dem. Jag väljer att inte låsa någonting, för jag ska inte ha så många frågor i den här hemtentan. Utan jag tror att studenterna får bättre överblick om de får se alla frågor på en gång. Och längst ner här ställer jag in dels en signal om när den ska vara inlämnad. Jag väljer 30 mars, och om jag inte skriver någon tid så blir det automatiskt vid midnatt. Och sen skulle jag ha den öppen under 3 dagar. Det innebär att från och med den 27 mars kommer det vara möjligt att öppna tentan. Men senast den 30 mars vid midnatt måste den vara inlämnad. Och det är viktigt att även fylla i den här rutan. Även om man tycker att färdig borde räcka, så är det denna rutan som låser tentan. Och sen väljer jag att spara mina inställningar. Jag går tillbaka till redigera, och den här gången väljer jag fliken frågor för att lägga till frågor. Jag klickar på knappen för att lägga till en ny fråga. Och jag vill alltså ha en essäfråga, och då väljer jag det som heter uppsatsfråga. Och så skriver jag min fråga i den här rutan. Den här frågan ska vara värd 10 poäng, så det fyller jag i här uppe. Och sen går jag längst ner och uppdaterar frågan. Och i och med att detta inte är en självrättande fråga, så är det alltså inget mer att göra med den än att lägga in själva frågan. Jag har också en fråga där jag vill att studenterna ska bifoga en fil. Så jag klickar på ny fråga, och nu väljer jag den typen som heter filuppladdningsfråga. Och så lägger jag in själva frågan. Och det är samma sak här, att i och med att det är en fråga som inte är självrättande, så kan jag bara klicka på uppdatera fråga. Men jag glömde poängen, jag vill ha 10 poäng på den också. Sådär. Uppdatera fråga. Och det ska bara vara de här 2 frågorna i denna hemtentan. Så i och med att jag har gjort inställningarna redan under detaljer, så kan jag klicka på spara och publicera. Och om jag vill så kan jag klicka på förhandsvisa nu för att se hur tentan kommer att se ut för mina studenter. Nu har jag tagit en kort paus, och då passar jag på att byta till studentvy och lämna in den här hemtentan, för att du också ska få se hur det ser ut när jag bedömer den. Och när jag kommer in som lärare i min kurs så ser jag direkt att jag har en hemtenta att bedöma. Och jag kan klicka här så kommer jag direkt till den så kallade speedgraden. Här får jag upp mina studenter. I det här fallet har jag ju bara en enda teststudent, men jag hade kunnat ha många studenter här. Och här i sidan får jag upp tentan för den student jag är inne och bedömer. Och här ser jag nu allting. Jag ser både frågan och jag ser studentens svar. Och här har jag då en ruta där jag kan skriva
hur många poäng jag bedömer det som och en kommentar om varför jag ger just den poängen. Och här där studenterna laddat upp en fil får jag klicka för att ladda hem filen och titta på den. Och sen kan jag här sätta poäng på den bilden och skriva en kommentar om den. Och när jag är färdig med bedömningen ser jag studentens poäng här. Och för att studenten också ska få se sina poäng så klickar jag på uppdatera poäng. Så läggs det till här. Och här kan jag skriva en övergripande kommentar till studenten. Och här behöver jag trycka på knappen lämna in för att studenten ska få sin kommentar. Detta blir ju en lite konstig situation med bara en enda teststudent som har lämnat in tentan. I normala fall är det väl förhoppningsvis betydligt fler som har lämnat in sin tenta. Och då kan det ju också vara så att jag inte vill att studenterna ska se sina poäng och kommentarer förrän jag har hunnit bedöma alla studenter. Och om jag vill tillfälligt tysta uppgiften så att inga studenter kan se vare sig poäng eller kommentarer så trycker jag på den här lilla klockan. Och så väljer jag att jag vill ha en tyst uppgift. Och då är det så att jag kan bedöma studenterna en och en och inte förrän jag återigen klickar på den lilla klockan och väljer att jag vill avtysta uppgiften. Så kommer då samtliga bedömda studenter att kunna se sina poäng och sina kommentarer. Och om jag vill ha en översikt över bedömningen så klickar jag här för att gå till betygsboken. Och så ser jag direkt en överblick över alla mina studenter, min en student och hur många poäng de har fått på hemtentan.